Spekulationsbubblor, de uppstår, men frågan är hur hanterar man dem? Tänkte vi ska ta några ord om just spekulationsbubblor i dagens avsnitt. Det vi ska kika på mer specifikt är Bitcoin. Bitcoin var på väldigt, väldigt mångas läppar under 2017, även då början av 2018. Den gröna linjen, där har du prisutvecklingen och den är då till höger och sen den blå linjen är antalet transaktioner i Bitcoin-certifikat. Det finns ett gäng olika, men antalet transaktioner på Nordnets plattform. De är väldigt, väldigt tätt korrelerande med prisutvecklingen. Min poäng här är att bubblor uppstår. Bitcoin, det var en spekulationsbubbla. Och det var synd för det var många som förlorade pengar på det. Och det är ju tyvärr det som är baksidan med en spekulationsbubbla. Så därför tänkte jag att vi ska försöka dra några lärdomar. För det här var inte första och absolut inte sista gången en bubbla kommer uppstå på börsen. Men det som egentligen skedde var ju att prisrörelsen tog fart och det allmänna intresset tog fart ordentligt. Och det där blir som en självuppfyllande profetia. Ju fler som pratar om det, ju fler får upp ögonen, ju fler handlar och så vidare och så vidare. Någonstans längs med den här banan så började priset frånkoppla sig det fundamentala värdet. För Märk här, jag har ingen aning om vilken faktisk användning vi kommer ha av bitcoin i framtiden. Det kanske blir jättestort, eller så kanske det inte blir det. Jag är inte rätt person att svara på det, men att det var en bubbla, det vet vi för prisbilden frånkopplades så extremt mycket på uppsidan och sen så har det ju nu fallit tillbaka ganska mycket. Det här kanske bara är en blipp i den långa raden men det är likväl jättetråkigt för de investerarna som framförallt köpte på sig här i uppgången i tron om att det här skulle bli något väldigt stort och har bara fått se en nedgång. Så det första vi kan ta med oss är att konstant fundera över vad är det fundamentala värdet? Vilken funktion har det här bolaget? För det uppstår ju även bubblor i aktier. Så hur mår bolaget? Hur mycket vinst gör de? Eller är det bara spekulation på att de kommer att göra vinst i framtiden? Då har ju priset någonstans frånkopplats det fundamentala värdet. I bitcoin var det ju också svårt att säga vad är det fundamentala värdet? Det är ju en valuta eller en råvara kallar det en del för. Där var det ju extra svårt att förstå. Okay, vad är det för faktisk användning vi kommer att ha av bitcoin? Och varför är det värt den prisnivån det handlas i just nu? Har man svårt att besvara på det där som investerare vad det fundamentala värdet är. Då är det bättre att ta det säkra före det osäkra. Backa ett steg tillbaka och fundera. Det viktigaste är inte alltid att maximera avkastningen utan att ha en avkastning till rimlig risk. Och I många fall kanske till och med att minimera risken är det mer viktiga än att maximera avkastning Så ett, försöka orientera sig om vad är det fundamentala värdet? Och Har prisbilden nu dragit ifrån alldeles för mycket? Och sen det andra, vilket alltid definierar en bubbla är att det allmänna intresset är extremt högt. Man får lite följa John-mentalitet. Alla andra pratar om det här, därför måste jag hoppa på tåget. Du måste inte hoppa på tåget för att alla andra gör det. Utan Ta ett lugnt andetag, fundera över varför passar det här i min portfölj? Vad ger det mig som investerare? Och försök att hitta Både de som tycker om det med de som inte tycker om det. Värdera bådas information och försök bygga en egen uppfattning. Inte blindt köpa för att alla andra köper. För då blir det lätt att man hänger med i den där spekulationsbubblan. Och om du köper för att alla andra gör det, då finns det en risk att du sitter på svarta Petter. Och det är det sista man vill göra. För då får man ju en prisnedgång därefter. Det finns jättemånga mer saker man kan säga om bubblor, men de här två är framförallt väldigt praktiskt användbara att ha med dig framöver. Fundera på vad är det fundamentala värdet och fundera på varför är det allmä allmänna intresset så högt och gör din egna uppfattning om den här investeringen. Försök hitta både positiva och negativa argumentationer och se om det låter rimligt. I många fall så kan vi falla tillbaka på sunt bondförnuft. Är det här rimligt? Den frågan borde vi nog ställa oss allt mer ofta. Ha med dig de två bitarna så tror jag att du kommer att överleva fler spekulationsbubblor framöver. Några tankar om just spekulationsbubblor i det här avsnittet. Jag vill gärna att du delar med dig. Har du erfarenheter av spekulationsbubblor eller har du ytterligare saker man kan tänka på för att inte åka med i det här? Inte dras med i euforin och framförallt då för att lyckas bespara in de där förlusterna. Så släng gärna in lite erfarenheter i kommentarsfältet nedan så hjälper vi varandra. Jag säger tack för mig och jag säger lycka till med att undvika spekulationsbubblorna.